Ja, hörni, vad länge sedan det var jag pratade inför en så här stor publik. Det har jag nog inte gjort sedan jag undervisade 9 år själv. Och det bör vara så där en 7-8 år sedan. Det är så länge sedan så att jag märker att när jag liksom har skrivit ut de här i 12 punkter så ser jag dem inte längre. För jag har hunnit bli 47 nu så att det, ja. Men på något sätt så kan jag förhoppningsvis det här materialet utan till och står för det ganska rejält också. Det var ju delvis därför jag liksom var lite... Ja, jag ville vara väldigt säker på att jag hade något vettigt och välgrundat att säga när jag skulle möta en sån här publik. Och det är jag glad att säga att jag har. Och nu vet jag att jag har gjort någonting så opedagogiskt som har en väldigt så där finurlig bild. Så jag tänker att medan jag häller upp vatten kan ni fundera lite på Vistis bild där. Så, nu har ni fått fundera på det. Då fortsätter vi. Lite om min bakgrund. Jag är lärare i samhällsorienterande ämnen och svenska och har 2-siffrigt antal år bakom katedern och i andra lärande sammanhang. Sen har jag jobbat på huvudmannanivå i 5 år och sen 14 månader tillbaka jobbar jag på Skolinspektionen. Och där jobbar jag med kvalitetsgranskningar. Jag är inte ute och tillsynar er, de av er som kanske finns i skolmiljö. Hur många är det som är i skolmiljö förresten? Ja, men vad bra. Det var många. Det gillar jag. Utan jag jobbar bara med kvalitetsgranskningar. Jag ska komma in lite mer på det. Det här, visste ni att man istället för ord kan använda bilder som sökbegrepp på Google? Det är väldigt roligt. Så när jag tog min bild som vi använde för presentationen här, då står det att mest sannolikt är jag en gentleman. Det gillade jag, så att, då körde jag det. Så jag tänker att förutom att jag är projektledare och skolinspektör så är jag också en gentleman, säger Google. Det är bra. Nog om mig, då kör vi. Så här ser min rapport ut, där jag har varit projektledare och rapportskribent. Och vad är då en kvalitetsgranskning? Jo, då står det så här. Syftet med Skolinspektionens tematiska kvalitetsgranskningar är att granska kvaliteten i skolväsendet och bidra till utveckling genom att lyfta fram viktiga utvecklingsområden. Så står det det jag har att förhålla mig till. Jag skulle vilja lägga till och dessutom goda exempel från verkligheten. Och i den här rapporten, om någon nu har läst den, så finns det ju såklart ett stort antal utvecklingsområden och sånt som vi har sett som kan vara värt att ta höjd för. Men det finns också väldigt många fina exempel från de verksamheter vi har besökt. Så det vill jag särskilt lyfta. Okej, vad är det då vi har granskat? Vi har bedömt kvaliteten i undervisning om källkritiskt förhållningssätt till digitala och andra källor. Med begreppet källkritiskt förhållningssätt kan man mena väldigt mycket. Men vi tittar på källkritik och informationssökning. Jag och Olof är väldigt synkade där. Det är liksom källkritik och informationssökning. Och hur har vi gjort det då? Jo, det har vi gjort genom att granska i vilken utsträckning undervisningen i ämnet svenska ger eleverna förutsättningar att utveckla sin förmåga att söka information från olika källor och värdera dessa. Alltså informationssökning och källkritik i ämnet svenska. Då ska sägas att vi utgår ifrån det centrala innehållet i ämnet. Och för de av er som är förtrogna med skolans värld så vet ni vad centrala innehållet är. Men för det andra kan jag säga att i den svenska läroplanen och kursplanerna då finns det ett stoff som undervisningen ska omfatta. Och det är därifrån det är hämtat. Och sen i vilken utsträckning undervisning i ämnet samhällskunskap ger eleverna förutsättningar att utveckla sin förmåga att söka information om samhället från medier, internet och andra källor och värdera deras relevans och trovärdighet. Då kan vi säga att det finns lite andra skrivningar och det här är från den tredje upplagan av läroplanen för det var den vi kunde granska mot för granskningen genomfördes egentligen förra läsåret då, själva besöken. Nu finns det ju en ny, den femte, som är betydligt mer kraftfull i formuleringarna. Men trots allt, även i den gamla fanns det medier, internet och andra källor.
Sen har vi också tittat på i båda ämnena, hur bedrivs då denna undervisning? Hur ser det ut? Hur planeras den? Vad omfattar den för typer av medier? Ser vi digitaliseringen i klassrummet när man undervisar om internet eller när man undervisar om informationssökning och källkritik? Eller gör man det inte? Så detta är vad vi har granskat. Och metod och urval, det är min enhet i Stockholm som har genomfört det. Och vi har besökt 30 helt slumpvis utvalda skolor i landet. Det enda som inte var slump, det var att det skulle vara 25 skolor med kommunal huvudman och 5 enskild huvudman. Och det är för att det speglar fördelningen av elever på högstadiet. Slumpen är lite märklig ibland. Har ni tänkt på det? Till exempel kan det bli 3 skolor i Varberg när man gör så här. Så nästa gång ni själva gör ett slumpvis urval så kan ni tänka på sådana saker. 2 i Krokom. Ja. Och vad är det mer vi har gjort då? Vi har ägnat oss åt dokumentstudier inför skolbesök. Då har lärarna på de här skolorna fått skicka in lektionsplaneringar, terminsplaneringar eller annat relevant material. Och skolan har också skickat in sina IT-planer ifall man har någon. Vilket de allra flesta skolor har. Den kan också heta IKT-plan eller biblioteksplan eller någonting annat. Men de allra flesta har en sådan. De har vi tittat på och de har vi använt som underlag inför intervjuerna. Så vi vet lite om undervisningen, vi vet lite hur man ser på källkritik och digitalisering på de skolor vi granskar. Vi har intervjuat elever i årskurs 9 och de är också helt slumpvis urvalda. Flickor och pojkar ska ingå. Vi har intervjuat lärargrupper i svenska och i samhällskunskap och vi har intervjuat rektor. Vi har också skickat ut en enkät till samtliga elever i årskurs 9 på de skolor som vi har besökt. Och den här enkäten har då gått ut till 2500 elever ungefär och svarsfrekvensen är 54,6. Och då kan man undra vilka är det som svarar om man ska vara metodkritisk. Det får ni gärna vara. Men 54,6 har svarat i alla fall. Sen kan man undra så här, varför har vi valt att granska det här då? Det finns ju massa saker man kan granska i skolan. Det här är ju smalt. Ja, varför har vi gjort det? Det finns ju många aspekter. Men en är ju att förmågan och möjligheten att ta till sig information och värdera den är ju helt grundläggande i demokrati. I en demokrati fattar man massor av olika beslut som medborgare, bland annat så fattar man beslut i politiska val och då är det helt grundläggande att man har den möjligheten att tillägna sig information. Så det finns i skolans övergripande demokratiska uppdrag helt enkelt. Sen har vi ett antal tidigare rapporter och granskningar från vår myndighet, Skolinspektionen, men också från vår systermyndighet som heter Skolverket, som visar på att eventuellt skulle kunna finnas lite brister här när det gäller undervisning kring källkritik. De här rapporterna och granskningarna de har några år på nacken, så därför var det viktigt för oss att gå ut och titta på det igen. Så det var också en aspekt att vi hade på känna att det var värt att titta på. Och sen har det med digitaliseringen att göra naturligtvis. Det är ju en av de absolut kraftfullaste och starkaste förändringskrafter som är i samhället just nu. Titta på all statistik som vi har fått ta del av idag som visar vad unga människor tillbringar sina liv, vad de pysslar med, vad de gör. Det är en makalös förändring och förstärkning. Det var väl ni på Internetstiftelsen som hade extremanvändare eller var det medierådet som hade det? Nej, medierådet hade det. En person som ägnar sig mer än 3 timmar åt en viss aktivitet en dag, det är en extremanvändare. Nu är alla unga extremanvändare. Så nu måste man hitta på något annat. Jag vet inte vad man ska hitta på. Så att det är liksom obsolet att tala om extremanvändare. Men det var aktuellt för 10 år sedan. Då kunde man tala om extremanvändare. Det kan man inte göra längre. Det är vi alla, nämligen. Okej, då kommer iakttagelserna. Vad är det vi har sett på våra skolor? Undervisningen om källkritik i ämnet svenska fungerar i stort sett bra. Alltså den klassiska undervisningen om källkritik som handlar om att ställa frågor kring och till källmaterialet fungerar i stort sett bra. Men den är inte anpassad efter digitala medier. Så i stort sett ser det bra ut, men inte efter det specifika med till exempel Google-sökningar, flöden i sociala medier, etc., etc., etc. Möjligheten att uppdatera hemsidor och så vidare. Det saknas.
Ska se om det är något mer jag har att säga där. Om jag ser. Nej. Så. Kunskap om digitala källor. Det behöver utvecklas. Och sen har vi den här lilla brasklappen också. Att undervisning om källkritik som vad vi har sett i våra intervjuer. Det är inte alltid att den är kopplad till ämneskunskaper eleverna har. Och det kan jag förstå att den inte alltid är. Men jag tror att det vore bra att utöva källkritik när man kan något om ämnet. Annars är det väldigt svårt att avslöja källorna. Så det är nog en viktig aspekt att ta med när man ska planera ny undervisning, tänker jag. Sen har vi den här då och den är väl ett av huvudfynden skulle jag vilja säga. Ämnet svenska har ett huvudansvar när det gäller informationssökning i svensk skola. Det framkommer av styrdokumenten och inte minst kommentarmaterialet. Och det står att de kunskaper man tillägnar sig i svenska när det gäller informationssökning, det ska man kunna överföra till andra ämnen. Men det är där man ska lära sig söka information, det är i svenska. Och där var det en tredjedel av skolan där vi hittade brister när det gäller informationssökning. Och vilka brister var det då vi hittade? Jo, det var framförallt när det gällde att hitta information på bibliotek. Och hitta information på bibliotek, det är egentligen två stora aspekter av det. Man kan ju tänka sig bibliotek som stadsbibliotek, ja nu var jag fördomsfull. Man kan tänka det som en stor boksamling i en äldre byggnad. Men ett modernt bibliotek är ju inte bara det. Men det är ju bland annat det. Vad är då fördelen, styrkan, eventuellt svagheten med böcker? Det är en stor bit som saknas då på många av de här skolorna. Och det andra är också att på ett bibliotek där finns det människor som är specialutbildade i informationssökning och där finns det möjligheter att söka i databaser och så vidare. Det saknas också. Så på en tredjedel av skolorna kan det vara så att man missar att besöka och ta reda på hur man hittar information i ett bibliotek. Sen har vi undervisning om webbsidor och sökmotorer. Det kan också vara ett sånt utvecklingsområde på de här skolorna. Och då handlar det om att absolut, eleverna söker information, ja. Men de får inte en undervisning i att söka eller att kritiskt granska sökresultat. Och när det gäller undervisning om källkritik och informationssökning i samhällskunskap så menar vi att där behöver den utvecklas när det gäller digitala medier och internet. För det saknas också på många skolor. Endast en tredjedel av skolorna beskriver en undervisning i samhällskunskap som omfattar webbsidor uppbyggda. Och det framkommer av styrdokumenten att undervisningen ska omfatta det. Det finns också det centrala innehållet i samhällskunskap att man ska undervisa om risker och möjligheter med internet och elektroniska medier stod det i den läroplan vi tittade på, men digitala medier står det nu. Och den undervisningen förekommer, men den är ofta ganska tunn i brist på bättre ord. Den är lite ytlig och innehåller inte, den är inte så matig. Ofta handlar det om kränkningar och ofta kommer det upp för att det har hänt något på skolan som gör att man måste ta upp det. Så där finns stora möjligheter att göra en mer fullödig undervisning. Så undervisningens utformning då, när vi tittar på den, hur ser det ut i klassrummet? Då speglar den i många fall inte den tekniska utvecklingen. Granskningen visar att bara en tredjedel av skolorna bedriver en undervisning där man tar reda på var befinner sig mina elever, vad pysslar de med, vilka plattformar finns de med på och använder sig av det i undervisningen. Men det finns också goda exempel på när man gör det och det är ju inte rasande svårt egentligen. En skola som vi träffade på, där hade läraren bett eleverna helt enkelt bara lista ner vilka tre arenor, digitala arenor befinner jag mig oftast på. Och sen gjorde man statistik av det och så gjorde man könsuppdelad statistik av det och då hade läraren ett bra underlag att utgå ifrån så att undervisningen blev relevant i förhållande till den information just de eleverna träffade på. En parentes också som jag har inte kommit upp riktigt här idag, det är att de manliga eleverna som grupp, de spelar oerhört mycket. Oerhört mycket. 36% av de manliga eleverna definierar sig som gamers i den här åldersgruppen. Vet ni vad det vanligaste är för tjejer som grupp? Feminister. Lite skillnad där. Gamer, feminist. Ja.
Sen tror jag tjejerna kommer antirasist, aktivist och så vidare. Tech, geek eller något tror jag killarna kommer med. Så att det där är också intressant. Och vi såg inga exempel på när man utgick ifrån spel på något sätt i någon undervisningssituation. När vi då frågar eleverna i enkäten vad de säger om det här, då menar alltså 4 av 10 elever, de tycker att undervisningen i låg utsträckning eller inte alls är anpassad efter dem. Men nu ska man ju säga att frågan här, anpassad efter dem, den kan ju rymma massor av tolkningsmöjligheter. Det ska man vara helt på det klara med. Men anpassad efter dem, det i alla fall skulle kunna indikera att de inte tycker att den är riktigt nära dem. Hälften av eleverna uppger i enkäten att de inte alls eller i låg utsträckning får tycka till om undervisningen när det gäller källkritik och informationssökning. Så att deras röst efterfrågas ju hur som helst inte i någon större omfattning. Men över 9 av 10 elever tycker att undervisning om källkritik är bra eller mycket bra. Ungefär samma andel tycker detsamma om undervisningen om informationssökning. Så eleverna i enkäten är väldigt, väldigt nöjda. Men den kanske inte är helt relevant i deras liv. Eller jag vet inte hur man ska tolka det här. Den här kan ni sitta och fnula på. Den är rätt intressant i alla fall. Ska också säga att vi hade ett svarsalternativ som jag tyckte var ganska roligt i den här enkäten på flera frågor som var har ni fått undervisning om bla bla bla? Ja, men för lite fanns det ett alternativ. Och här var det ofta 20 upp till 30% av eleverna som tyckte ja, men för lite. Det är ju ett fantastiskt svar om man är ute efter att bedriva undervisning. Tänk att eleverna säger så här, ja, det här har vi, men det är för lite. Är det så med redskapsgymnastik och algebra? Och, ja, men för lite. Ja, det är det säkert. Förlåt, fördomsfullt. Ja. Vid drygt hälften av skolorna följer inte rektor upp lärarnas kompetens att bedriva en modern undervisning om källkritiskt förhållningssätt. Och det gör rektor oftast inte för att rektor menar att lärarna är ju utbildade. Så det här ska man kunna. Yes. Och rektor erbjuder då inte heller relevant kompetensutveckling på de här skolorna. Och lärarna efterfrågar i stor grad kompetensutveckling. Vi i hälften av skolorna säkerställer inte heller rektorerna att det finns möjlighet för lärarna att samverka för att utveckla den här undervisningen. Och det vi har sett på många skolor är att det saknas tid att arbeta i ämneslagen kring ämnesundervisningen och utvecklingen av ämnet. Så det är väl en uppmaning att säkerställa att det finns det. Dessutom så visar det sig att de som samverkar med andra funktioner, till exempel skolbibliotek, de tenderar att ha en undervisning av högre kvalitet. Nu har vi en bild igen och ska jag ge lite tid och bara titta på den. Så. Vi tittade också på hur det var med bildgranskning på de här skolorna. Tog man upp det, kritisk granskning av bild, möjligheten att manipulera bild och så vidare. Och på drygt hälften av skolorna så hade man en sån undervisning då, i svenska och samhällskunskap. Men det innebär ju att hälften har det inte. Och kritisk granskning av film förekommer på 1/4 av skolorna. Och många gånger när man undervisar om kritisk granskning av film, då använder man sig av pedagogiska filmer som handlar om det, till exempel från UR. Men att man visar som lärare autentiska filmer som man tillsammans med eleverna eller själv analyserar och gör eleverna på det viset, det förekommer i princip inte. I vårt material på de här 30 skolorna ska jag säga. Så att det är ganska, ja, det händer ju att man använder sig av pedagogiskt material som handlar om detta då. Men att man själv verkligen går in och gör det, det är en annan sak. Vi ska också säga det att alla elever tittar på YouTube. Nästan alla gör det dagligen. Det är liksom, de lever i YouTube. Få exempel i undervisning som handlar om det. Mm. Så, givet detta, vad tycker vi att skolorna behöver utveckla? Undervisningen i svenska behöver säkerställa att eleverna får förutsättningar att lära sig söka information i digitala och andra källor på ett kritiskt och klokt sätt. Undervisningen i samhällskunskap behöver säkerställa att eleverna möter en medveten och modern undervisning som omfattar digitala medier, sökmotorer och internet.
Undervisning om källkritiskt förhållningssätt behöver i högre utsträckning bli relevant i förhållande till de digitala arenor eleverna vistas på. Jag ska också säga det att det här med att skapa eget material, det var någonting vi, eller material avsett för digital publicering, det var också ganska sällsynt. Och jag tänker att det är den första föreläsningen efter lunch som var här inne. Den pratade om litteracitet. Mm. Där borde det också finnas goda möjligheter, tänker jag, att skapa sånt här. Däremot är det väldigt vanligt förekommande att eleverna får lära sig att skriva insändare till lokaltidningen. Men att skriva liksom kraftfulla inlägg i sociala medier eller memes eller någonting sånt där, det är inte så vanligt. Undervisningen behöver i högre utsträckning omfatta kritisk granskning av bild och rörlig bild. Det var det vi kom fram till. Men nu ska vi titta på någonting roligare än alla de här bristerna som jag har lyft nu och tråkigheterna. Nu ska vi titta på vad finns det som förenar de sex skolor som kom ut ur den här kvalitetsgranskningen där vi inte hittade någonting, och vi är ganska noggranna när vi letar och gräver. Men sex skolor där hittade vi inget. Ja, det första var där hade lärarna tillräcklig kompetens och rektor hade koll på lärarnas kompetens. Och man hade ägnat sig åt kompetensutvecklingsinsatser. En annan sak när det gäller kompetensutveckling här så är vår bedömning att kompetensutvecklingsinsatsen inte behöver vara så rasande svår och tidskrävande och omfattande. Utan vi har sett att IT-pedagoger på plats eller olika typer av kollegialt lärande eller ämnesutveckling har räckt väldigt långt. Och det finns väldigt mycket fint och bra material som till exempel Internetstiftelsen har gjort, men också Statens medieråd och Skolverket. Det är ju inte en synvända riktigt det här. Det handlar ju faktiskt ganska mycket om faktakunskaper. Hur funkar detta? Vad är en algoritm? Vad styr ett sökresultat? Så det är ju inte den största ommonteringen i huvudet man behöver göra den här gången, utan det är att lära sig lite nytt stoff och omsätta det till god undervisning. Så det är den första. På de här skolorna hade lärarna tillräcklig kompetens. På de här skolorna, där vi inte hittade utvecklingsområden, där hade man också en undervisning som omfattade elevernas digitala vardag. Här var man nära eleverna. Man hade en undervisning som var relevant för dem. Och här, där man inte tog höjd för elevernas digitala vardag. Förklaringen till det var ofta att eleverna var så oerhört snabbrörliga. De bytte liksom plattformar hela tiden, hävdade lärarna. Men vi menar att vad vi har sett från Internetstiftelsen och andra så är det inte riktigt så. Snapchat har liksom funnits ganska länge. Och Instagram har också funnits ganska länge. Sen kommer upp små periscopes och annat som man får ta höjd för. Men ja, det kan vara lite av en undanflykt möjligen. Men att ta reda på var eleverna befinner sig och använda det som en utgångspunkt för undervisningen, det verkar vara fruktbart på de här skolorna i alla fall. Sen har de en implementerad IT-plan. Och med implementerad så betyder det alltså att de har en IT-plan som lärarna känner till och som de lever efter. Som känns helt naturlig i verksamheten och som omfattar undervisning om källkritiskt förhållningssätt. Inte att vi ska använda digitala verktyg i vår undervisning bara, utan den omfattar även undervisning om digitalisering. Inte bara digitalisering av undervisning, om ni hänger med. De här skolorna utmärks av att de har ett bredd i undervisningsmaterialet också. Vi tittade lite grann på när ni undervisar, vilken typ av undervisningsmaterial har ni? Har ni läroböcker? Har ni andra typer av böcker, analoga källor? Använder ni digitala verktyg? De här skolorna, de har en bredd. De har läroböcker och de har autentiskt material av olika slag. Och de har också digitala läromedel, ofta. Det finns exempel på skolor som har bara digitala läromedel och sökmotorer, men inte undervisar eleverna om hur man använder det. Men de sex framgångsrika skolorna, de har en bredd av undervisningsmaterial. Och slutligen då, integrerat skolbibliotek. Det har jag varit inne på tidigare. Man har på flera av de här skolorna har man ett integrerat skolbibliotek. 9 av 10 skolor i den här granskningen har tillgång till ett skolbibliotek. 4 av 30 skolor samverkar med skolbiblioteket. 9 av 10 har ett skolbibliotek. 4 av 30 samverkar med skolbiblioteket. Men de som gör det, de har en god undervisning kring det här. För har man ett bemannat skolbibliotek med en utbildad personal där, då är de ofta väldigt, väldigt duktiga på källkritik och informationssökning.
Ja, jag tänker att där är rapporten och där är en länk dit. Och här kanske jag skulle haft en QR-kod eller någonting. Men ja, ni hittar den. Man kan ju googla. Den är väldigt lätt att hitta. Ja. Men jag känner mig rätt så nöjd där. Om du inte vill slänga ut lite frågor till dem. Jag har en dem. Jättefin du har fråga. Frågor. Ja. Ja, sen så har jag så dåligt med tid. Så att jag hade önskat att jag kunde kasta. Men jag är ju sån tidsoptimist. Hur får man det här? Och liksom, för det första, hur representativt är det här för Skolsverige? Det kan inte jag svara på. Det är ju ett litet sampelmaterial. Det är ju 30 av alla skolor. Hur stor del av Skolsverige tar del av rapporten? Där har vi väldigt bra signaler faktiskt. Flera som jag pratat med här idag berättar både på kommun- och enhetsnivå och AV-centralnivå och allt vad det är, att den läses och delas flitigt. Mm. Det är den som har blivit... Ja, den har stort genomslag. Alla mätningar vi har visar att den har stort genomslag. Vad roligt. Ja, vad roligt. Vad härligt. Ja, det är väldigt bra för mig. Ja. Sen en till fråga. Din modell där, eller dina framgångsfaktorer, tror du de är liksom applicerbara så att man kan kopiera dem? Är det en karbon? Kan man göra en karbonkopia och sen vara framgångsrik? Nej. Korrelation och kausalitet är inte samma sak. Det måste man ju ha i åtanke. Men jag tänker att det är absolut faktorer värda att titta på. Så kan jag säga. Så att jag tänker att det är väl ett bra utgångsläge ifall man vill utveckla detta. Kan man titta lite på det? Det tror jag. Och även om man inte har en skolbibliotekarie själv så finns det kanske på grannskolan eller på huvudmannanivå där man befinner sig. Ja, de finns åtminstone ganska mycket på internet. Så man kan ju börja med att prata med skolbibliotekarierna runt omkring på internet. För de har bra nätverk, alltså riktigt suveräna nätverk kan jag säga. Och kan man liksom näsla sig in i dem så är jag helt säker på att man sen också kan få till sig en bra till sin skola. Så det är mitt bästa tips.